Jag ska kniva. Gör det! Fan vad lag! Nej! Nej! Va? Hur det är som helst Sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten Road to Global video idag. Idag kör jag med Falken och Niklas tror jag det var. Jajamän. Och vi kör på Inferno och det är Road to Global del 4 tror jag. Del 4. Yes. Och denna gång är det på Inferno så det är ingen mirage som vanligt. Så vi varierar lite. Jätteroligt. Så have fun. Så kör vi igång helt enkelt. Så glöm inte att tumma upp videon om du vill se mer Road to Global videos här på din kanal så vet jag. Annars så... ska vi vinna med 16-0 helt enkelt? Det är planen. Utklassen alltså. Jag går A-house. A-house? A-house. Jag går A-house. Går det B? Jag kan gå B. Jag kan gå B med någon av er. We pre-made, man. What the fuck, dude? Han lät ju svensk. Han on the ground. Nice, Ante. Akta höger, akta höger. Ja. Nej, de är två där. Jag hade en nade också. Fuck, ja, de pushar där alltså. Bra, tungt, tungt, fin runda, alltså det är bra start alltså. Jag kommer nog ranka supreme det här gamet. Det blir skitnice, för jag har vunnit typ 12 i rad. Eller inte vunnit, jag har fått typ 2-3 ties mitt i allting. Men sen jag har inte förlorat något game på typ 11 eller 12 games liksom. Så det bör nog vara rank up det här gamet. En second mid. Och han vill jag ha, han är som min. Alla bara rushar för dem. Ja men det är gratis frallor. Nej. Lägger du första smak eller? Okej, okay, jag är quite. Bombgrava. En korta, fuck, två korta. Pusha. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Nej, korta. En kille upp honom alltså. Ja, hallå. Hallå. Tacka för den. Bra sen, så jävla bra. Tack. Aldrig. Det är bara skicka nice. Sen alltså. Det är bara att göra det alltså. Det ber. What the fan. Oh du, close var han. Tror han pushar B alltså? Jag kommer. Ja det gör han. De är på banan här. Ja, bra jobbat. Oh my nice. God. Shit alltså, fan vad jag det är asbra, det är asbra. Oh, det är ännu bättre. Jättefint. Jag får fan på en stabil botfrag alltså. Det är bra alltså, det är, någon måste ju ha den nu liksom. Ja, någon måste ju vara liksom. Ja, och idag blev det du. Ja, då är det... Får jag taggad maven? Rip 6-0. Nej, vi forcear, för han är AV. Vi forcear för du har jättefin AV. Det där är så jävla schysst, det där är jätteschysst. Jag kommer pusha banan här för jag är Jovlo. Jag kommer få en kill och sen kommer jag backa och då har vi en entry för alla. Av Samuel, du vet vad. Jag pikar. Yes! Jag visste det. Jag har ett bra midspawn, jag tror jag drar mid. Ja, de gick in mot banan. Åh! Asså alltså, jag vet inte. Åh shit. Nej, jag 4 HP där vill jag inte. Vänta, vad? Nej, han teamkille, jag trodde jag fick han. Nej. Och nu fick jag det otroligt bra midspawnet igen. Så nu byter vi. Han går minus 1. Minus 1. Åh nej. 1. Åh yes. Nej. Bra där. Fan. Han är banan, det är ju skrik i fucking banan. Kappa! Och jag fick han, det var helt quite white alltså. Han pushar, eller en jordkull. Nej, de är två mid, de pushar, tre mid. Kom igen, 3K nu. Okej, bra. Ta av en. Av en. Nice. Vad brukar man säga? Man inte ska... Ja, jag förstår vad du menar. Fan vad tungt, 11-2, så alltså, det här är dream. Ja det här är, alltså, jag kör fan också en AV alltså. Ja gör det, man kan aldrig få mycket AVS. Jag ska med, jag nej. Nej, skit i den här. Ja, nej, hallå, vad blev jag blockad av? Vad gör gul? Vad gör han? Hallå? Hallå? I think it's B, it's no. Smoke, säger jag till. Okej. Om du missar skottet, då kommer de gå för dig. Ja, goda van. Nu vet jag inte du är där, så jag kommer att stå här. Va, jag sköt John! Ja, 93 på en. Klatsch, med 16 HP, kom igen. Nu får alla. Det är bra halva alltså. DK är typ second mid.
Gibbon. Åh, bra jobbat. Haha. Samma sätt. Har du hand, Adam? Ja, honom. Åh, nice. Gött spänn. Åh, jävlar. Ja, han är där. 32 på honom. Bra. Fint, fint play. Det är bra. It's not about the frags. It's about teamplay. Såg ni, kom tre stycken granater bara. Yes. Nice. Nej, det var en till. Det är så fucking skönt. Haha, timingen. Här är loadare. Nu börjar det rulla mot en vinst, känner jag. Ja, fan. Fan, det här gick ju snabbt ju. Hela, det är inte klart. Haha. Han vet jag aldrig. Tack för segern. Åh, oh, där var du, sorry. Vad var last? Måste jag tror jag dog han här inne. Jag var like boys. Alla, eller om den är nöjd. Nej, där mid. För de kommer typ gå några stycken här. Ja. Oj, han slog dem av, men han lägger bara low alltså. Oh shit. Skip on it. Oj, varför hoppa upp där? Det var lite... Nej. Fan, du är ju en frall under mig nu. Burnout. Kan jag droppa mig till? Ja, fan, jag har ju burstat upp här alltså. Oh, thank you. Åh, oh, nej! What the fuck? Oh, wow. Ja, det är servern va? Ja. Reporta servern. Fan mig. Nej, jag är på servern. Använd den här servern. Nej, jag blir fett nöjd alltså. Har mitt internet dött eller? Nej. Nej, alltså jag lagar pung alltså. Han fick fan en fralla! Vi kör, vi kör! Vi kör på! Jag vet inte vi kör, jag kan inte ens gå! Jag är nån. Åh, där är han! Jag kommer få en fralla! Kanske! Kom, jag går upp i kniven alltså! Nej, nej! Jag ska kniva! Gör det! Fan vad lag! Nej, nej! Vad? Vad händer? Ja, han tog ban! Vad gör du? Suren! Please! Ah, de kommer ju vinna rundan! Döda sista fort! Han är på B, han är på B! Nej, ding! Ah! Nej! Men det här är ju fett, fett what the fuck alltså. Ja, ni hackar ju framför mig, men... Ja, det är samma för mig. Ja, nu börjar jag glappa igen. Nej, jag droppar. Ja, skynda er alltså. Nej, min A-kån! Åh, han sitter där i sandbags, sandbags. Han har A-kån nu. Jag hoppar upp, eller? Han går och skjuter. Nej, jag vill inte att det ska bli någon sån här comeback Israel grej alltså. Han tog bannen och sen bara håller de på att vinna nu. Men vi köper, eller? Ja, ja, fan. Ja. Jag tycker fan. Ska vi köpa och gå A fort eller B fort eller bara picka? Jävlar, jag kommer lägga på. Men varför gör de så där? Good job. Oh. One boiler. Oh, ja. Okej, okay, de var ju två där. Ja. Det kanske inte var så jävla bra att gå. Vi kör, det är bara att vi ska köra. Jo, jag vet, men sen så lämnade han och de hade två botter, tänkte jag bara, men... De skiter väl att gå. Förlåt, förlåt. Ey, what the fuck? Ey, spicka mig. Jag ser. What the fuck, man? Fuck, alltså. Alltså, han laggade typ inte. Och nu slutar jag lagga. Alltså, och de stängde typ av D-doset när han skulle klutcha. Alltså, de är 600 ifrån. Jag är ledsen att behöva säga det, men det här kan bli... Ja, det är bara att köra. Ja, just all in me. Ja, då vet vi att en är där. Bra, där har vi sista. En där med. Så, ja. Sista också. Bra, vi har 15 runder i alla fall. Jag gillar hur vi blir glada när de har tre bottar och visar. Nej, men jag är sist, hallå. Hallå. Ja, men det är bara skicka fakturan. Jag skickar. Oj, nej. Åh. Oh. Jag lägger flash på B. Plus. Ja, men de är två där, båda B. Alltså. Nu lägger det en alltså. De måste ju göra något. Ja, det är de typ. Seriöst. Sådär, nu hoppas vi på rank up då. Kom igen. Alltså, va? Jag rankade det här. Va? Ah, ja. Skitsamma. Det var ett nice game och tack så fan för att ni ville vara med. Glöm inte att gilla videon om ni tyckte det var bra. Prenumerera på kanalen om ni är nya så får ni så alltså bra. Syns i nästa video. Ha det bra. Hej då. Peace.